verkligen en sommar kväll idag. Vi fick börja med att lyssna till Visa vid vindens ängar av Paus. Och jag vill också presentera våra kära musiker också. Solis och såklart Donna Uppe. Och på pianot kan vi säga Paulus Haverine. Rätt? Haverine. Bra. Svårt här tycker jag. Och Maria Haverine på violin. Och nu ska vi få lyssna på tre stycken från finska kompositörer. Först får vi höra en folkvisa av Americanto och sen två visor av Sibelius. Oh,
Thank you.
Thank you.
sjunga psalm 201. Gud inte har varit förlorad
och blir återfunnen. Gud har funnits med oss hela tiden, i varje steg vi tar, även om det är mindre roliga dagarna under det här året. Nya saker har skapats, nya saker har hänt. Och jag tror att vi har fått kanske ett annat perspektiv på livet. Det har i alla fall jag. Att hitta och finna och söka Gud kan ibland kännas svårt. Men då får vi också komma ihåg att Gud söker oss. Gud hittar oss och finner oss igen. Vad som än händer i våra liv. Även om det är några regniga dagar i våra liv. Eller de soligaste. Nu får vi hoppas att de ljusa dagarna förblir ett tag framöver. Så att vi får ses igen. Få umgås och få känna att vi ändå har den här gemenskapen. Att mötas och sjunga tillsammans. Sjunga psalmer tillsammans. Åh, vad jag har saknat det. Och också att få prata och det där fikat efteråt. Det är inte heller så dumt faktiskt. Fika på avstånd är inte riktigt min grej. Och jag som älskar att kramas har tyckt att det var lite svårt det här med distansen faktiskt under den här långa tiden. Men snart så. Även om jag tror att vi har lärt oss att vara mer försiktiga, så kommer avståndet inte kännas så långt ifrån varandra snart. Att få hitta någonting, att få återfinna någonting, kan vi också ha hänt i våra liv under den här tiden. Att hitta nya saker som utmanar oss, men också som ger oss trygghet och lugn. Jag har hittat sätt att kommunicera med andra. Kanske inte ansikte mot ansikte, men kanske ansikte mot ansikte med en telefon emellan. Jag har lärt mig en hel del ny teknik faktiskt. Även med hjälp med barnen, för att de är bättre på det där än vad jag är. Och kommer alltid vara, antagligen. Att livesända gudstjänster som jag sätter igång. Jag hade aldrig trott det för ett tag sedan, kan jag säga. Men jag lär mig jag också. Och att hitta sätt att kunna umgås med avstånd. Att fira jul och påsk på Zoom-möte med familjen i Norrköping helt plötsligt. Det går också. Man jämför vilken sill man äter fast på avstånd helt enkelt. Och skrattar lite glatt om att den som inte ens har lyckats göra det. Men jag tror att det finns sådana saker att skratta åt nu när vi får ses igen. Den där rika dräkten som finns ute i naturen tror jag har hjälpt många. Att vara ute i naturen har hjälpt oss att stå ut med läget. Jag har haft promenader. Jag har gått på många promenader. Och där kan man göra också med avstånd. Att få njuta av det som finns nära där man bor eller åka iväg och vandra. Vi har vandrat mycket i vår familj den här året. Vinter som vår som sommar. En hel del mil har vi gått igenom. Vi har till och med varit i paradiset. Det ligger faktiskt i Haninge. Det heter paradiset. Där lyckades jag också tappa bort oss. Så vi har varit vilse i paradiset helt enkelt till och med i somras. Men vi hittade tillbaka. För jag tänker att det är det vi får göra nu också. Jag tänker att vi får be tillsammans Herrens bön. Och om man inte kan den nya översättningen så kan man öppna pärmen längst bak i psalmboken. Där finns den uppe till vänster. Ner till vänster på något. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning,
utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Öppna hjärtan för Gud, ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig av sin frid och sin fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Nu ska vi få sjunga tillsammans igen. Vi ska sjunga psalm 199, en av de andra sommarsalmerna.
din dag.